Men så här är det. Det har ju varit fint väder i Göteborg. Det har det. Ett tag. Eller några dagar. Sen så är det så här. I mars kan man ju inte fira vår riktigt än. För det kommer ju alltid som en käftsmäll snö 2 dagar senare. Japp. Men jag vaknade upp en söndag här. Och ni vet ju att jag lever i mitt smart hem. Liksom. Eller jag försöker bygga upp mitt smart hem. Och så vaknade jag upp av att jag hade solen i ögonen. Och man kan ju tänka sig att efter en lång vinter så är det ganska trevligt. Alltså, solen är här, det värmer på lite gött. Det tyckte inte Andreas. Så Andreas, han gick raka vägen in på prisjakt och letade upp automatisk roller shade motor. Och såg att den var nedsatt med 100 spänn. Ja. Så den klickade han hem. Men du har inte installerat den eller? Så jag fick den igår. Och det känns som att det är inte något man bara... Det kanske man ska ha lite tid för att göra det. Måste du inte köpa shades där också? Jag har ju vanliga persienner. Funkar det på dem då? Det är det som är frågan. Det här är den enda som jag tror kan. Persienner är ju fett jobbiga bara som de är. Jo, men du får om du har den här lilla plastgrejen längst ner. Du får plocka loss, du får öppna knuten, ta loss den plastgrejen, sen knyta den igen. Sen har den här en sån för en knut så att den rullar upp hela rullen. Och sen släpper ut den igen. Så det ska funka. Men det här är ju anledningen till att jag inte har köpt. Men hur många fönster har jag? Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Så det är ju en anledning till att jag inte har köpt 6 stycken av den här. Jag har köpt en för att se att det funkar. Så såg jag nu idag att den är nedsatt ytterligare. Vad kostar en sån Problemet då, är typ nu? Vad kostar en sån typ nu? 500. Okej. Så att det är också det. Det är inte svinkul att smälla 3000 på att kunna styra sina persienner. Nej, men det finns inte sådana färdiga som man kan installera från typ Ikea eller någonting. Jo, men de är dyrare. Ja, okej. Fast de är kanske lite mer mörkläggande än vad den är. Eller persiennen är. Jag stör mig inte så mycket på att det är ljust. Nej. Det var bara solen rakt i plytet på morgonen. Och så, det kan varit så. Det var ändå en söndagmorgon. Att det var en jobbig söndagmorgon. Vilket gjorde det lite extra jobbigt att gå upp och dra ner persiennen. En morgon när man hatar solen. Ja! Nej, jag hatar inte solen. Eller tack, det var bara, mötte den har solen inte på mina vägen ögon hem att göra. Vad sa du? Du mötte solen på vägen hem på morgonen. Nej, det var inte den typen av morgon. Det var mer vakna upp på morgonen och bara nej, alltså jättetrevligt att du är ute. Men inte i mina ögon just nu. Så, och då var det så här, jag orkar inte. Nu skulle jag bara vilja kunna skrika ut till Google och säga hepp hepp Google. Dra ner rullgardinerna. Och hepp Google dark mode. Exakt. Och sen har jag har ju insett en grej. Det är ju att alltså kvällstid. Du vet när man så här, okej, jag har gjort mig i ordning för sängen men jag måste springa upp och göra grejer. Då springer jag bor ju på bottenplan. Med fönster ut åt alla håll. Så att jag ska säga, tittar ut genom fönstret och så bara, det är ingen där, jag går förbi. Och det hade varit gött att kunna bara så här, ha ett privacy mode också som är automatiskt. Så ner med dem och så bara, okej, bra. Men jag skulle nästan vilja ha sådana elektroniska rutor då. Som du vet, kan skifta. Som bara frostar. Ja. Ja, det känns också jättedyrt. Jo, men ascoolt och asnice. Absolut. Ja, visst. Det känns som sagt dyrt och svårare. Jag har inte sett så många sådana heminstallationer av det. Nej. Tänk om man ska kunna ha 3 glas. 1 glas, bara vanligt glas. 1 glas, sån som reflekterar och tar bort lite ljus. Eller lite privacy. Och 1 som bara dödar allt ljus. Det är klart att ha 3 glas. Ja, jag har 3 glas. Du bor i Sverige, nästan alla har 3 glas.
Det beror på hur modernt man bor skulle jag säga. Ja, men nästan alla. Jag tror inte jag... Nej, det vet jag inte. Ja. Ska inte spekulera. Ska vi rulla introt då? Vi kör igång showen! Vi får väl börja med att säga lite halvflott. Jag tror att jag spoilade förra veckans avsnitt, eller förra veckans blir eller förra avsnittet bara. Att det ska bli gäster 2 gånger i rad. Jag vet inte hur många som hörde det, men det blir ingen gäst den här veckan. Har ni förstått redan. Och det är på grund av att mitt liv blev kaos av många anledningar. Så att vi kunde inte spela in mest. Men nu är det... Sjukdom i familjen. Sjukdom och till och med ännu värre än så. Och så kan det gå, tyvärr. Så, sånt är livet, tråkigt nog. Ja. Men så är det. Men gästerna kommer en annan gång, så det löser sig. De kommer vid annat tillfälle. Det var inte avbokning, det var ombokning. Ja. Så att säga. Men under den här tiden, mellan avsnitten, så har det hänt någonting som jag reagerade på, eller rätt sagt, min sambo reagerade på det innan jag ens hade läst om nyheten. Jaha. Var på, hon säger, nu funkar inte det hela skitsmart högtalande i köket. Och var på, nej, jag har en Chromecast Audio. Och vi har en Chromecast Audio i köket. Ja. Och varpå jag säger, det är konstigt, de har bråkat lite, jag ska kolla liksom. Dagen efter eller samma dag eller någonting så sitter jag och scrollar på TikTok av alla ställen. Får den här informationen till mig att Google, inte medvetet, har brickat alla andra generations Chromecast och Chromecast Audio-enheter. Och korta förklaring till varför det hände var att de hade ett säkerhetscertifikat som hade en 10-års löptid. Det här 10-års löptiden löpte ut om det var 9 mars. Och det gjorde att de enheterna slutade funka. Men det är så kul att man liksom bara fattar att det är det som har hänt. Och så börjar jag kolla lite så här, okay, vad ska man göra? Och så då har det kommit upp så här, men du ska inte omstarta, du ska inte göra någonting. Google jobbar på en lösning. Hur många tror du? För det hade ju varit min grej och min Chromecast Lab. För nu har jag har ju en Chromecast Audio, men jag har ju faktiskt inte den inkopplad just nu. Nej. Men det första jag hade gjort om den strulade och jag var hemma och det störde mig hade ju varit att fabriksresetta den. Japp. Så, resettar vi och så startar vi om. Yep. Kör. Det var min första tanke jag skulle göra också. Så tur för mig att jag såg den här nyheten innan jag skulle agera. Men funkar det nu igen? Ja, det funkar igen. Så att häromdagen var det väl. Så skickade de ut en uppdatering. Så att man behövde bara ha en uppdaterad telefon med senaste Google Home-appen. Och sen så var uppkopplad på samma nätverk. Och så skickades uppdateringen ut automatiskt. Och nu funkar det. Så gick det via telefonen? Eller? För jag menar Chromecast uppdaterar ju automatiskt bara den uppkopplade nätet. Ja, så länge är väl kopplad antar jag. Exakt. Men jag tror att den uppdateringen som är på de som hade brickat den. Ja. Då behövde man brickat den igen för att man gjorde en totalåterställning på den. Då var man tvungen att koppla upp den i en telefon som har senast Google Home för att den ska kunna skicka den uppdateringen till enheten och koppla upp första gången. Typ. Okej, rimligt. Ja. Det här visar ju dock på en viss sårbarhet i gammal IoT. Ja, och det finns en anledning till att de hade säkerhetsklassifikationen som löpte ut för att alltså, de här börjar väl bli gamla, nu får de uppdateringar så att det är ju lugnt så sett. Hur gammal var generation 1 när de gav upp den? Var den 15 år? Något sånt, 12 tror jag. De gav ju upp den för något år sedan eller 2. Ja, men 12 år tror jag var. Ja, kanske. Får googla. Alltså det är ändå, jag skulle säga att för en sån enhet för det priset så är det ändå skapligt att den har levt så länge. Jag skulle ju egentligen vilja köpa fler Google Audio-grejer. Eller egentligen, alltså bara kunna ha lite, alltså de borde vara så på små nu för tiden. Ja. Och fan, det finns ingen bra power over AUX i för sig. Många HDMI. Elförsörjning är jobbigt. Vad behöver du? Elförsörjning är jobbigt, ja. Vad behöver du? Jag har en audio som ligger här som jag inte använder. Jag har till och med en extra Chromecast som inte används. Jag behöver inte den just nu. Men om jag skulle... Jag gillar nämligen att man kan inte behöva köpa Google-färdiga högtalare. Om man nu vill ha ett Google Audio liksom, hus och inte Sonos eller liknande. Jag sitter ju egentligen och väntar på att man ska kunna få någon bra lösning kanske via Matter eller liknande.
som skulle kunna jobba tillsammans, men så håller alla på och klagar, alla funktioner och hela Googles problem med Sonos och patent och hela. Alltså, det kommer nog inte vara helt lätt att få till någon sån snygg lösning. Nope. Men man kan ju hoppas i alla fall att någonting kommer någon gång som gör att man kan ha flera olika sorts högtalare och inte vara bunden till ett märke, eller som i Googles fall, Google Audio Redo högtalare. Men sidospår. Bra grej i alla fall. Men utifrån detta fick vi en lyssnarfråga. Ja, det råkade ju komma väldigt passande. Det var väl kanske inte, det var väl en trigger till det. Men jag har inte förstått det som att hans Chromecast i fråga har kraschat. Nej. Det är våra lyssnare Robin som har skickat in en lyssnarfråga. Och han vill fundera på att byta ut sin Chromecast. Han kör Ultran. Och då undrar vilket alternativ som är bäst för att ersätta den med. Ska man välja en separat box såsom Google TV Streamer, Nvidia Shield, Xiaomi Mi Box Stick? Räcker med den inbyggda funktionaliteten i moderna tv-apparater? Vilka för- och nackdelar finns det? Särskilt om man vill ha en enhet hemma och kanske en mer portabel lösning för resor och hotellvistelser. Och han är inte sugen på en Apple TV. Nej, Apple TV hade bara varit alternativet om du är en person som lever rakt upp och ner i Apple-universet. Yep. Då hade jag kunnat säga, köp en Apple TV så kan du bära med den så. Klart, liksom. Yep. Jag skulle säga så här. Om du inte spelar specifika Android-spel på din TV så behöver du inte köpa Nvidia Shield. Det är också en ganska förlegad enhet vid det här laget. Den är bra fortfarande, har jag förstått det som. Men den... Nej. Och jag personligen räknar ju bort typ Fire Stick och Xiaomi och hela den biten. Jag tycker så här, så här, de kör Google TV på Xiaomi och Redmi Sticksen tror jag det är. Och några till. Det finns flera leverantörer av dem. Yep. Men om du ändå ska lägga, alltså det är inte så mycket prisskillnad. Nej. Då kan du lika gärna köpa en Google-enhet, skulle jag säga. Den är bättre supportad. Ja. Och det jag skulle kunna säga, om du vill ha någonting med dig på en resa så skulle jag kanske se om inte man kan få tag på Chromecast med Google TV. Den här... mellanvarianten som fanns en stund. Den som fanns. Den kan fortfarande finnas i lager hos lite olika försäljare. Om man då vill ha den med sig någonstans. Men jag har inte provat det själv, men jag kan tänka mig, och det kan vara så att någon får korrigera mig här, men jag kan tänka mig att den här inloggningsskärmen som kan vara på vissa hotell kan vara strulig när du har med dig en Google TV-enhet. Jag är inte säker på att du kommer förbi den utan att ha en webbläsare, och det har inte de här enheterna generellt sett. Nej. Så min fundering är om man kanske inte, alltså en sån här, och det har slagit mig för vi har ju mycket sådana på jobbet och använder dem dagligen. Såna här dockor med Microsoft Miracast-stickor. Och sen så kastar från datorn. Exakt, det raka vägen från datorn eller från telefonen. Men då blir det ju att du skärmspeglar snarare. Men då behöver inte den enheten i sig koppla upp sig mot ett wifi. Nej, det är sant. Då är det ju direkt stream, alltså wifi direkt till den här enheten. Men då måste du som sagt ha din dator eller telefon rullande samtidigt. Det blir inte samma grej som när du har en Chromecast liksom. Nope. Baserat på det här dock, så han har ju en Ultra, vilket innebär att jag tycker inte han ska steppa ner till någonting som inte har 4K. Nej. Jag ser inte, alltså Nvidia Shield är nice, men den är åldrad. Och om du inte specifikt spelar så ser jag inte en anledning till det. Xiaomi Mi Box Mi Stick. Kan du hitta en stick väldigt billigt för att du vill ha med dig på resan? Kör. Annars hade jag kört Google TV Streamer. Utan att ha provat den nödvändigtvis. Men jag vet ju hur Apple eller Android TV och Google TV funkar. Det kör jag ju själv. Jag älskar det. Det är nog det smartaste alternativet. Det här kan vara ett billigt alternativ. Du kan ha en ISP som, beroende på hur du bor och så vidare, som kan ge dig en sån som Android-sticka från dem. Ja. För ett billigt pris. Eller någon liknande lösning, eller att man binder upp sig på någonting för bredbandet eller liknande.
Och då skulle man kunna ta den och slipper man investera pengar. Ja. Finns dock en risk att den bara är full HD eller att den har ju låst sig till deras programvara. Men det får hela Google TV-grejen. Sviten liksom. Så att det kan vara ett alternativ för andra som lyssnar att kolla på. Och vad tänkte jag på mer? Inbyggda i tvn. Alltså köper en helt ny tv som har en Chromecast i sig för hemmabruk. Ja, det funkar i några år liksom. Köp inte en ny tv för den funktionaliteten. Nej. Nej. Men alltså, det kommer med liksom. Ja. Jag vet med min tv som jag har nu och en tv som jag hade innan. Jag har haft det och det funkar liksom. Ja. Men tvn blir gammal och då kan det vara gött att ha en separat enhet. Jag börjar märka, alltså min funkar utan större problem, men den börjar bli seg liksom. Och då är jag ändå duktig på att rensa bort all bloatware och inaktivera det jag inte använder och så vidare och så vidare. För att hålla den så ren som möjligt. Och det är inte bra processorer som är stoppade i de där. Nope. Min rekommendation, gå på streamern. Google TV-streamern och kör på den. Ska du ha med på resa, kanske lite knöligare. Se om du kan hitta en gammal Chromecast med Google TV. Det hade jag gjort. Se om inte det finns någon på någon utförsäljning någonstans. På tal om Google. På tal om Google. De har ju adderat, eller kommer att addera till Google-kyrkogården. Och det är en tjänst som jag tror att många har använt. Faktiskt. Det är en av de lite större. Det är det verkligen. Och jag vet inte hur jag ska ställa mig till det här. Jag vet inte riktigt heller, faktiskt. Men det som sker är att de säger hej då till Google Assistant och ersätter den helt och hållet med Gemini. Japp. Och det var inte oförutsett att alltså, den det är inte skulle oväntat. Liksom, Google Assistant och Gemini har redan jobbat tillsammans som det är nu. Och alltså, om man i bakplanet ersätter det, det hade jag redan tänkt att de skulle göra. Det är inte konstigt. Nej. Och att man sen har liksom delar av Gemini som inte bara är AI-drivet utan det faktiskt är alltså saker som den vet hur den ska agera beroende på vad det är för fråga eller vad man vill att den ska göra. Ja. För annars kommer det dra rätt mycket datakraft varje gång man ska ställa en fråga. Hej, kan du stanna lamporna? Eller hej, kan du söka fram den här informationen till mig? Ja. Då känns det lite dumt. Jag tror det var Amazon som sa det, att deras största grej var att utveckla det mellanplanet, alltså bedömningen. Vad ska skickas in i en LLM och vad ska bara snabbt lösas? Alltså, vilken modell ska frågan skickas till? För det finns ju de här betydligt lättare. Jag menar, om många av de frågorna som jag ställer till min Google Assistant idag. Om du tar det på typ OpenAI-språk, alltså ChatGPT, så hade ju till exempel ChatGPT 3,5 kunnat svara på det. Så att, men den drar ju bra mycket mindre ström och bra mycket billigare för dem att driva än 4.5. Så att det är ju där, vilken modell ska frågan skickas in i? Och det var ju deras största nu när de släppte uppdateringen till sina Alexa-enheter. Och är det så här, kommer man inte kunna säga hepp hepp Google nu? Eller kommer det vara hepp hepp Gemini? Hej Gemini. Ja. Alltså jag gillar faktiskt det bättre, för du säger inte hepp hepp Gemini av misstag. Nej. Men det är inte helt ovanligt att du säger någonting Google. Nej. Och så blum blum blum. Alltså, jag kan gilla det. Jag är bara det är lite för tidigt, för de har ju bara sagt att de ska göra det och det kommer börja liksom röra sig ut. Som vet inte exakt vad, när, eller vi vet inte vad, när, hur, varför och vad ska kommer ändras. Men jag vet inte, jag är splittrad i vad jag tycker om det. Jag ser det som att vi kommer få bättre röstassistenter. För det jag ser fram emot, det är när den når smarta hemhögtalarna. För det skulle nog kunna göra dem bra mycket. För de är ju, alltså, Google Assistant är ändå en av de bättre. Men den är dum. Jävlar vad dum den är. Så om den hade förstått lite mer natural language, det är ju perfekt användning av en LLM i det här fallet. Ja, alltså det är det enda gången jag pratar med en assistent är ju i hemmet. Och jag har använt ChatGPT en hel del på senare tid, den här röstversionen, för att snacka med av olika anledningar i plugget. För vi ska skriva reflektionsbok i en kurs som jag pluggar vid sidan av. Och där har jag använt den istället för att så här:
bolla med. Att ha ett bollplank för reflektion. För jag är inte så bra på att sitta och reflektera för mig själv. Utan jag behöver någon som ställer rätt frågor. Den har blivit mitt bollplank. Där jag så här, den ställer frågor och så reflekterar jag lite och så svarar jag så, men bra, så tänkte jag på det. Och det har varit ganska nice. Tänk att kunna göra det med högtalarna. Det är inte så att jag ska ha en relation på något sätt med de här enheterna. Utan det är bara ha någon som man kan bolla med i sådana fall. Typ. Ja, jag förstår. Ja, men det är ju... Alltså, jag tänker att andra företag har ju också tänkt att de ska göra detta. Så det är inget så revolutionary. Men det är bara lite tråkigt att Google Assistant försvinner. Jag vet. Men det är, jag är inte helt säker på den här Gemini varumärket än. Men vi får väl se. Ja. Helt enkelt. Men du är ändå på tal om smarthem. Du har gjort massa mitt smarthem igen. Och igen. Och igen. Du hade gjort den här rullande grejen pratade om i början där. Men du har gjort mer grejer. Ja, jag har ju en gammal surfplatta som den är lite åldersdigen egentligen. Men den funkar ju jättebra som smart hempanel. Så jag har ju sån här, det heter Fully Kiosk Browser nu, som så här, även i låst läge så använder den kameran som rörelsesensor. Så när man alltså den ser rörelse så tänds den upp och så ger den mig dashboarden med info jag behöver och lite knappar och så vidare. Så slocknar den när man inte är där längre. Och så har jag börjat så här bygga färdiga dashboards för mina olika enheter. Och det blir en helt annan grej när du kan fullständigt själv styra över hur de här ska se ut. Och men det har varit skoj. Jag har haft tid att pilla med massa såna här grejer. Och det är roligt. Jag ska också säga, jag har ju min 3D-print här i bakgrunden. Jag tänkte att jag skulle sparka igång den vid tillfälle också. Men det har inte riktigt funnits tid för det. Förstår jag. Än. Men det är, grejer är på gång. Fan vad nice. Sen har jag provat en annan grej. Vi har tagit upp den här tidigare. Ja. Men nu har jag faktiskt börjat använda den och prova. Och det är Assemble. Tror jag det kallas, va? Assemble, ja. Ja, det är din AI-assistent för din garderob. Så jag har tagit ut alla mina plagg, slängt dem på golvet och så tagit bilder på dem. Och det den gör är att den analyserar bilden, ger dig en beskrivning av plagget. Så kan du korrigera den om den inte är helt optimal. Man behöver korrigera ibland är den klockren. Och sen så kan du generera outfits. Och jag är, så här, säg vad man vill. Men jag är nog lite så ingenjörssnubbe. Som bara, men den här skjortan det är till de byxorna och de byxorna går med de här olika överdelarna. That's it. Och så bara kör man, så har man dem och så bara rullar man sina fasta liksom outfits. Och så man experimenterar, eller jag experimenterar aldrig. Nej. Men det den gör, det är så här, men vänta lite. Den skjortan kan ju funka med de byxorna också om jag kombinerar dem med de skorna och den kepsen. Så blir det lite mer wild and crazy än vad jag är van vid. Och det har jag börjat göra. Så jag har börjat generera outfits. Och fattar du hur gött det är när man så här, har lite dålig koll på vad som finns i garderoben och vad som ligger i tvättkorgen och man bara, fasen det jag tänkte jag skulle ha. Det går ju inte att ta. Okej, men då genererar jag lite nya och så ser jag om det är någonting jag tycker om. Det här kan ju funka och det är ju tvättat så det kan vi köra på. Och så kan du så välja olika occasions. Ska du liksom, är det date night, är det casual outing och så vidare. Så genererar den baserat på det. Jag blir väldigt sugen för jag har riktigt mycket konstiga kläder. Alltså den har revivat min garderob på något sätt. Och jag har ju ganska tydligt fattat hur den funkar. Det är inte så svårt. När du tar bilden så använder den någon typ av sån här bilddetektering och så skriver den ju en beskrivning. Sen använder den ju en LLM. För att den genererar ju då baserat på beskrivningen av plagget, inte bilden antagligen. Ja, smart. Ja. Så att den går ju på beskrivningen av plaggen, vilka bör matcha med varandra. Smart. Så ja, det är väldigt tydligt att det är en LLM i bakgrunden.
Men så får man så bild på topp, botten och så får du en sån liten ding. Tänk på att om du kör de här jeansen, den här tröjan och de här skorna, så gynnas du av att knäppa upp skjortan lite extra. För en ännu mer, det står så här, för en lite extra casual look. Kombinera gärna med ett armband och ett halsband typ. Fan vad intressant. Eller hur? Det är så här, det var bara liksom, jag vet inte. Jag lever ett väldigt nördigt liv just nu. Det gör du. Där jag bara, jag vet inte, indulgar mig själv i det lilla teknikundret. Det som kommer hända är att jag kommer bygga ut hela mitt så här smarta hem och sen kommer mitt SD-kort ge upp i min Raspberry Pi, så kommer jag få börja om igen. Eller någonting. Den är ju backupad, men jag har faktiskt aldrig provat om backupen funkar än. Det blir väl lugnt. Ingen kommer ihåg en fegis. Nej. Köp ett nytt SD-kort på. Ja, men så det är ju kanske det man borde göra. Jag borde köpa ett nytt SD-kort. Och sen borde jag ladda ner en backup och se om jag kan switcha SD-kortet. Bara för att se. Och jag har ju ett sånt high endurance-kort som egentligen är tänkt för, tror det är övervakningskameror som konstant ska spela in. Och spela över då gammalt material. Så att det borde vara lugnt, men man vet aldrig. Men du är ju sugen på att köpa dator. Det är jag verkligen. Så jag har varit tvungen att försöka köpa dator ett tag nu. Det har jag ju nämnt. Men nu så kom det som jag kanske tror att jag vill ha. Jag har insett att det borde fylla alla mina behov. En Macbook Air med M4. Den är inte hiskeligt dyr. Den är inte billig. Nej, den är inte billig. Men den har ju blivit billigare med den nya. Ja, och den går inte att jämföra. Alltså, du får inte lika bra skärm. Och du får inte lika mycket prestanda som en Pro. Nej. Men den gör det tillräckligt bra. Och det kostar med typ samma chip och samma lagring 17 000 mindre. 17 000 mindre? Japp. En Pro? Ja. Med de spexen jag vill ha. Ja, med spexen du vill ha? Ja. Vilket är 24 gig ram, 1 terabyte hårddisk? Ja. Okay. Nej, men jag tror jag kollar på 512 faktiskt. Jag tror inte jag behöver 1 terabyte. Men den kostar ju typ 15, 16. Nej, inte om du vill ha 15 tumman. Varför i hela helvete ska du ha 15 tumman för? Jag kände att jag har 15 tum nu. Jag tycker lite mindre hade varit litet alltså. Ja, jag lever med 14 tummar och tycker så här. Det är en väldigt trevlig. Och det har jag på jobbet också. Springer omkring med det överallt. Jag vet inte, jag har inte bestämt mig nu. Men jag är väldigt sugen. För alternativet är att köpa en Pro, det är för dyrt. Och alternativet är att köpa en Mac Mini och sen ha ingen bärbar dator typ. Då får du väldigt mycket datorpengarna. För jag inser att jag kommer att ha Mac. Alltså jag kommer inte att hålla på med det här Windows-träsket längre. Alltså. Vad är problemet med Windows-träsket? Nej, men jag är väldigt sugen på Mac på. Ja, okej, fattar. Ja. Jag har ju gått och blivit lite småkär i en annan dator. Min kärlek till datorer, den är flyktig alltså. Vilken var det den du skickade till mig eller? Va? Nej, inte. Ja, den också, men det ligger utanför vad jag är villig att betala för en dator. Så problemet jag ser med Macbook Airen är ju att den inte har en fläkt. Men så mycket hur tunga grejer körs inte. Och så pass bra som chippet är så borde det vara lugnt. Alltså vårat redigeringsprogram, System Requirements, oavsett om du kör 4K eller inte, rekommenderar inte att du kör en fläktlös setup. Nej. Och Macbook Air är ju fläktlös. Jo. Det kan vi vara ärliga med att säga. Och dilemmat är ju att, alltså, fördelen med en Macbook Air är ju att peak-prestandan är ju fortfarande lika bra som vilken annan M4 som helst. Problemet är ju när du har en längre tidsbelastning. Ja. Och vad gör du när du redigerar videos? Jo, men du kör den på internet så är det lugnt. Men varför ska du köra någonting varför ska du köpa någonting halvdant för att köra någonting halvdant?
Men jag kör ju på internet nu. Jo, men det är ju för att din nuvarande dator inte löser det. Jo, den löser det. Ja, men för att internetet funkar bättre. Ja. För att din dator inte löser grundprestandan. Det vet jag inte. Jo, så är det. Det vet jag. Jag har googlat runt. Och desktop-versionen funkar bättre om du har prestandan för det. Men det har inte du och jag, så därför kör vi webbversionen av Descript som redigeringsprogram. Så varför ska du uppgradera din dator? Men jag borde ha tillräckligt bra grejer i min dator för att klara desktop-versionen. Varför kör du webbversionen då? Men jag kör desktop-versionen ibland. Inte alltid. Okej, då så. Inte som alltså, jämfört med din dator så då är min dator den lever på övertid alltså. Den är vad är det? Den är snart 5 år gammal. Jag köpte för 5 och 5. Att den ens är med oss längre, det är ett mirakel. Men jag har gått. Ja, det är knappt alltså. Det är knappt. Speciellt den här inspelningen. Men jag har gått och kärat ner mig lite i Lenovo Yoga Pro 7 Aura Edition. Som är en sån kollaborativ version av Yoga 7 Pro. Där de har stoppat i Intel Ultra 7 i samarbete med då Intel. För att få en väldigt optimerad tillvaro. Och den slår nästan Macen i batteritid. Du får 32 gig RAM, 1 terabyte hårddisk för typ 15 000. Den har varit nere på 13 vid liksom Rio, så jag har en liten sån bevakning på den just nu. Och vi vet ju att Windows-datorer tenderar att svikta lite i pris. Så att vi får se. Om priset är rätt vid rätt tillfälle så kanske man smackar till. Du borde köpa en dator. Jag vet att jag borde göra det. För den är ingen sinnesfrid. Fullt medveten. Mitt problem är så här. Mitt liv är inte så stationärt, men egentligen så borde jag ha en stationär. Och ska jag ha en stationär vill jag absolut inte ha en Mac, för det känns helt meningslöst. Så egentligen så hade kanske jag bara skulle smält iväg och köpt en Mac Mini. Typ. Men som sagt, jag vill inte ha en stationär Mac, utan ska jag ha en Mac får det vara en bärbar så jag faktiskt drar nytta av det. De är så jävla dyra. Och det kanske är fullt rimligt egentligen, det är bara att priset är högre än vad jag är villig att lägga på en dator. Och jag har också tänkt MacBook Air, men där är problemet med fläkten. Jag tror det är lugnt. Nu tycker vi prata om RCS istället. Ja, men det här har ju ändå varit någonting vi har tjatat om sen starten. Ja, jag tror till och med vårt avsnitt 1 var gröna versus blåa bubblorna. Ja. Men nu kommer ju äntligen Apple att stödja krypterad RCS-kommunikation. Apple lanserade RCS-standarden i sina telefoner med, var det iOS 18? Det är iOS 17 tror jag. Okej. Då kom den i alla fall med versionen av RCS som jag tror det var 2.4. Men i och med uppdateringen till 3.0 så ingår även multilayer security eller MLS kryptering. Alltså end-to-end kryptering mellan även då olika tillverkare. Och det här är på tiden, tycker jag. Det innebär att man kommer i teorin, väldigt viktigt här, i teorin kunna skicka meddelande krypterat mellan Android-telefoner och iPhones. Vilket gör att de där gröna bubblorna, de må vara en annan färg, men de skulle kunna funka exakt likadant som iMessage. Nästan. Ja, nära nog. Ja. Det handlar bara om att Apple inte vill implementera det sista. Rent protokollmässigt kan du få typ samma grejer. Ungefär, ja. Vad är det du inte kan få? Det var ju massa sådana Apple special stuff. Som alla de här jävla dekalerna och reaktioner och grejer. Jag lovar dig, de kan skickas över. Det är bara att de skickas som bilder istället. Det är säkert, absolut. För jag kan skicka
Androids fantastiska AI-skapade emojis till dig, men du kommer få dem som en bild. Jo, men du kan inte klistra in dem i konversationen, va? Jo. Kan du det? Ja. Så att jag ser det. Ja. Kan jag? Eller vad menar du klistra in i konversationen? Att man kan liksom dra en emoji och klistra den på en kommentar typ. Det är det dummaste jag har hört. Jo, men jag säger bara... Varför? Det finns massa grejer. Helvete skulle jag vilja göra det. Jag menar att jag kan bara köra in den klistra in den som copy-paste. Ja, inte så. Men det finns men du kommer ju ha reaktioner oavsett. Ja, men det är inte samma sak. Men det finns... Ja, men... Det finns massa små skit. Jag säger inte att det är viktigt. Jag säger bara att det finns. Jag vill bara ha en stabil grundbas. Ja, det är det jag vill ha också. Jag säger bara att det finns massa mumbo jumbo som, oavsett om man tycker om det eller inte, jag bryr mig inte helt mycket, som inte kommer kunna gå och skicka via RCS, bara för den delen. Nej. Så, det var det jag ville få sagt. Okej. Ja. Okej. Du har inte levt med iPhone, så vet inte hur bra det är. Vad sa du? Du har inte levt med iPhone, så vet inte hur bra det är. Jag har haft iPhone för. Ja, men inte när alla de här skitgrejerna kom in. Nej. Det är 5 år sedan jag hade iPhone. Nej, det är inte alls. Det är 3 år sedan. 3 år sedan jag hade min senaste iPhone, så att säga. Det var en jobbtelefon. Ja. Så det var inte min telefon, men jag fick ju använda den som jag ville. Anyways. Däremot så har Teknikveckan gjort ett väldigt fint grundarbete för oss här. De har, för ni som kanske inte vet, så finns det en viss avsaknad av RCS-stöd i Sverige. Japp. Ja. Och Teknikveckan, våra vänner på Teknikveckan, de har gjort ett bra grundarbete. Så de har mejlat till våra kära operatörer. Och svaren som de har fått är väldigt roliga, tycker jag. Japp. För Telenor, de ser positivt på RCS, men har ingen planerad lansering ännu. Nope. Telias svar är mer eller mindre: ingen nordisk operatör stödjer ännu denna version av RCS som krävs för iOS. Vi överväger framtida möjligheter. Och 3. Stackars lilla 3. De, citat: vi följer med intresse informationen från Apple att iPhone planerar att ha RCS-stöd och vi ser positivt på att detta kommer bli en bättre användarupplevelse om det blir möjligt att skicka RCS mellan Android och iOS. De vet inte ens om att det är lanserat än. de är ett halvår efter. Yep. De är så här, ja, men det är jättetrevligt att de planerar att lansera det. Det är inte... Den här stackars kommunikatören som har svarat på det här. Han har nog inte riktigt koll här. Nej. Peter Dahlberg på Head of Radio Strategy. Men vad säger vi om det här? Jag tycker detta är katastrof. Ja. Det ger ju enorma fördelar. Det man inte får glömma är ju att varför det funkat via Android är ju för att då kör man ju via Google. Så att de har ju löst det. Det är ju så här, RCS-standarden är ju egentligen någonting som måste implementeras av operatörerna likt SMS. Men Google försökte få det här till att hända och fick inte operatörerna att göra det. Så det de gjorde var att de satte upp servern själva. Ja. Eller de köpte ett företag som hade en server. Ja. Typ. Jag tror den heter Jira Mobile eller något sånt där. Stämmer säkert. Man kan hitta det någonstans i Google Messages liksom. Jag bara funderar på vad som hade krävts så att det skulle gå igenom liksom. Och jag funderar på är hur länge, om alla går med RCS, om alla mobiler nu helt plötsligt kan hantera det. Ja. Vi vill ju byta helt och hållet. Men det finns ju massa system runt om i världen just nu som jobbar med att skicka sms, typ alltså företag som skickar ut sms till dig och där du smsar tillbaka till företag och så vidare. Frågan är hur det hade, alltså byta ut hela den biten och få in stöd. Du behöver inte, det ena utesluter inte det andra. Du behöver fortfarande inte stänga ner sms-servern bara för att du aktiverar RCS. Nej, men man skulle ju vilja att man gör det. Så att men du behöver inte göra det. Nej, men man skulle ju vilja det så man vet om att allting man kör teoretiskt sett då är fullt krypterat.
Jo, fast det kan du. Jag har ju i min telefon, jag har ju stängt av. Min får inte faila tillbaka till sms om jag snackar med någon som har RCS. Nej. Den får inte gå tillbaka. Så att det är ju, jag tror det handlar om operatörerna har inget större incitament till det här. Nej. Mer än att eventuellt deras kunder vill ha det. Mm. Och frågan är om det kostnaden för det måste vara ganska stor. Jag vet inte jag tycker det är jättekonstigt att Apple inte har gjort som Google. För det känns som en Apple-lösning att bara, det var ingen som gjorde det så då löser vi det själva bara. Det känns mer Apple-eskt än Google-eskt. Ja, men Apple lever ju på iMessage. Det funkar med en iPhone, så varför ska de bry sig? Lite så är det ju. Lite så är det ju. If you're complaining, buy an iPhone. Men dra något gammalt över dig. Men det var väl Tim Cook som sa det? Jo, det var Tim Cook som sa det. Jo, men det hade ju varit trevligt att kunna skicka högupplösta bilder, eller som har mindre hård komprimering än vad MMS har. Det hade varit trevligt att ha gruppchattar som inte är beroende på plattform. Det hade varit trevligt med läskvitton och skrivindikationer och reaktioner på meddelanden. Ja. Och det hade varit trevligt att standarden hade varit krypterad. Vi ska också tillägga att Google planerar att också uppdatera alla sina sitt Google Messages till RCS 3.0. För att få samma typ av kryptering som det är som iPhone då kommer att implementera. För tidigare har man ju haft kryptering Android-enheter emellan. Men det har ju inte varit, jag tror det är det extra lager som Google har lagt till som inte nödvändigtvis är en del av RCS-standarden. Som nu då man uppdaterar till samma. Alltså snart, kanske, vi lever i en fantastisk värld. Ja, så länge inte svenska staten bestämmer sig för att men vi måste ha bakdörrar i alla krypteringar. Ja, just det. Det är ju på riktigt en risk. Ja. Det är ju inte ett skämt. Nej, jag vet. Det är skit. Det är skit, är det. Men fatta hur gött det hade varit om jag inte hade behövt tänka på det. Och MLS, rätt gjort, är ju absolut den bästa lösningen för kryptering alltså för gruppchattar och så vidare och så vidare. Signal har ju sitt protokoll och det är svinbra på sina sätt. Och jag tror det är det som Google använder i sina RCS-chattar. Men MLS är ju också, det är ju nästa steg liksom. Ja. Så det har varit bra här om operatörerna kan, men det verkar som att överlag i Europa ligger vi efter på den här fronten. För USA, när jag var där har jag har RCS-at med amerikaner. Det funkar. Jag kan skicka RCS härifrån till en amerikan i USA och det funkar klockrent. Men jag kan inte skicka till en enda svensk som inte har Android. Lös det. Telenor, Telia, 3. Just det, Tele2 har inte ens kommenterat. Nej. Tele2, skärpning. Telenor, skärpning. Ja, I princip är det bara Telenor, Telia och Telia 3 och vad heter de? Global Alliance eller vad det nu kallar sig. Telenor och Tele2. Men jag tror att den handlar om master, inte annan infrastruktur, va? Det är lite blandat, tror jag. Men det kan nog vara lite blandat i och för sig. Men jag för mig att det är mest nätet i sig. Ja. Jag vet ju att 3G-nätet samarbetade Telenor med 3. De är så här, de gör inte så mycket själv. Det bara, kan vi samarbeta mer? Det är ju inte, alltså varför inte egentligen? Ja. Ser inte en anledning till varför man inte skulle kunna göra det. Nej. Och med det sagt så tänker jag att vi avrundar. Korrigera oss gärna om vi har sagt något märkligt. Ni får gärna tipsa om framtida ämnen eller gäster och det kan ni göra på e-mailen kaktek@gmail.com eller skriv till oss på Instagram eller TikTok, tror jag. Det är det lättaste sättet att nå oss. Gör som Robin, skriv till oss på Instagram. För att inte missa framtida ämnen och framtida gäster så ska man passa på att prenumerera så man inte missar det. Oavsett vilken poddspelare du väljer att göra, gör du det på YouTube eller på Pocketcast eller Apple Podcast, klicka på den där prenumerera-knappen så att ni inte missar framtida ämnen och framtida avsnitt. Glöm inte att betygsätta oss. Ju fler som lyssnar på oss desto bättre show kan vi göra och ett bra sätt är att ge oss en liten recension och ett betyg. Det gör att fler hittar oss och det är ganska enkel matematik. Vill man stötta podden så gör man det via buymeacoffee.com/kaktek genom en donation eller
så kan man använda en av våra Amazon affiliate-länkar. Då kostar det er ingenting extra utan vi får lite kickback av Amazons vinstmarginal. Och Jeff Bezos, han har tillräckligt med lyxvillor. Så att säga, ge en liten stöttning till Checktech istället. Då tycker jag vi säger tack och hej för denna veckan. Vi är tillbaka igen den 3 april. Ja. Ha det gött så länge. Ciao! Ha det!